Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens andra lopp. Mycket startsnabb är nummer 7 Manhattan Broline invändigt också. Och nummer 2 Mayflower Face. Mayflower Face till ledningen med 7 Manhattan Broline utvändigt. Galopp i starten 4 Bailey Sweet Grim. Galopp i kön för 12 Sentimental. I rygg på ledaren 1 Prestige VG. Och sedan som tredje på innerspår nummer 8 Vims Gorgonzola. 2 utvändigt en bit ner i kön nummer 9 Perlan. Har invändigt om sig i fjärde invändigt 10 Donna Mirabel. Ledande 2 Mayflower Face passerar 500 meter på kilometertiden 17,0. Leder före nummer 1 Prestige VG. Tredje invändigt nu för 7 Manhattan Broline. Fjärde invändigt 8 Vims Gorgonzola framåt först i andra spår nummer 9 Perla. Har med sig 11 Your Highness i andra utvändigt sedan som tredje häst i andra spår nummer 6 Amanda Hornline. Tittar vi invändigt så har vi 50 invändigt för 10 Donna Mirabel där bakom på innerspår 3 Railroad Rose. Allra sist på innerspår där finns nummer 5 Top Fuel, varvet passerades på 19,1. Med nummer 2 Mayflower Face i ledningen som strax går ut på slutrundan. Följde ryggen av 1 Prestige VG. Först i andra spår 9 Pärlan. Andra utvändigt 11 Your Highness. Tredje utvändigt 6 Amanda Hornline. Tredje invändigt 7 Manhattan Broline. Fjärde invändigt 8 Vims Gorgonzola. Femte invändigt 10 Donna Mirabel. Avslutar på innerspår gör 3 Railroad Rose och nummer 5 Top Fuel. Ledande 2 Mayflower Face går ut på den sista bortre på väg upp för passering 1500 meter. Attack i tredje spår nu från nummer 11 Your Highness. 1500 meter passerades på 19,2. 11 Your Highness kommer fram som andra häst när vi strax har dem in i slutsvängen. Snett utvändigt ledande 2 Mayflower Face. Galopp har det varit för nummer 1 Prestige VG. 2 hästar rycker ifrån de övriga när vi har dem mindre än 400 meter ifrån mål. Nummer 2 Mayflower Face leder. 11 Your Highness har grepp i andra spår. Klockan ringer, då är det galopp för 11 Your Highness. Överlägsen ledning då vid upploppets början för nummer 2 Mayflower Face som har mindre än 200 meter kvar. Nummer 2 Mayflower Face har 100 meter till linjen, kommer att vinna kvällens andra lopp helt överlägset för Daniel Olsson. Bra spurt på innerspår utav 10 Donna Mirabel mot andra platsen, men överlägsen segrare 2 Mayflower Face. Resultat lopp 2. Svensk travsports ungerserien kraft för stor. Här segrade nummer 2 Mayflower Face och Daniel Olsson. 2 nummer 10 Donna Mirabel Falsig. 3 blev 8 Vims Gorgonzola Tobias J. Gustafsson. Ordningsfull 2, 10, 8. Segrande Mayflower Face är uppfödd utav Ludwig Gorgini och Anna Svensson.
ägd av T. Nilsson Holding AB med fler. Tränad av Ludvig Corgini och körd av Daniel Olsson som hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågod. Carl Givin tränar och Daniel Olsson sätter i cirkeln bakom Mayflower Face. Brukar du köpa majblommor? Ja det har väl hänt. Och hur ser påskeggen ut tycker du? Jo, det är trevligt. Lungorna blir glada om inte annat. Och den här hästen såg rätt trevligt också. Ja, jättetrevlig häst. Hon har varit lite ivrig utav oss hemma i jobben, men hon börjar haja vad det går ut på. Och tyckte hon uppträdde exemplariskt i vårt alltihopa, så att hon är fin. Och om, man får säga om inte Magnus hästen har galopperat så stängt, hur kändes det där egentligen? Ja, hans häst kom med väldigt fart och min var inte trött på något vis, men hans häst var väldigt snabb i benen. Men jag såg redan 400 kvar att den började rumpla och Magnus fick lov att fånga upp den. Och då steg hoppet för min del i varje fall att han inte skulle kunna köra på den. Men att det står ju skrivet i stjärnorna, men det behöver inte bry oss in ur min häst. Och för oss som inte hänger med så jättemycket i travmedia, vi har ju det men kanske inte alla. Så vad gör Daniel Olsson som egentligen är från Dalarna är i och kör åt Jägersro-tränaren Ludvig Corgini? Ja, men vi har haft ett samarbete i 7-8 år och nu har vi utökat det samarbetet och han har väldigt mycket starthästar och han och Adrian tänker inte upp allt på utan det blir styrningar mot oss allihopa och nu är det väldigt intressant att öppna vara med och känna lite på hästarna i jobben också så att jag kan dem rätt så bra och det ser väldigt bra ut på stallet. Kan du vinna något mer då? Jag har ju, ja jag kör tre till, har ju en häst till som är fin i, på slutet här och det är tufft för treåringar att möta äldre hästar från bakspår, men trevlig häst. Grattis. Tack. Daniel Olsson vinner med Colginis Mayflower Face. Segreplering lopp 2. Här kommer Mayflower Face som tränas av Ludvig Corgini i sulken Daniel Olsson.